På den här kanalen så är det jättemycket snack om batteriteknik, snabbladdning och långresor med elbil. Och ibland så kan det se mer komplicerat ut än vad det faktiskt är. Men hur är det i vardagen med elbil? Är det så komplicerat som det ibland ser ut eller är det enklare? Och har man laddbox hemma, då är det faktiskt enklare. Häng med! Se där ja, där står hon. Min Mustang. Då har den stått inkopplad här under natten i laddboxen. Ser vi på ringen att den är 80%. Börjar vi med att koppla ur den här nu. Så har man en fulltankad bil. Pluggar vi ur den och så går vi till frunken. Så, det här var svårare att göra än vad jag trodde med en hand. Då hoppar vi laddkabeln där. Och nu har jag tankat min bil under natten. Och nu ställer jag undan kabeln här. Och nu är jag bara ut och köra. Välkomna in i min bil. Jag startar den här och så ser vi att jag har 305 km räckvidd på där 80% batteri. Oj, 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 oj. Och ni ska inte fokusera allt för mycket på räckvidden som anges här, för att jag har ju både bredare däck än vad originalbilen har och jag kör dessutom i sportläget för jag tycker det är roligare. Och det är det här som ofta inte visas när man pratar om just elbilar. Hur vardagen ser ut. Man kommer ut till bilen, man kopplar ur den ur eluttaget. Och sen så har man ett fulltankat batteri och så är det bara att åka. Nu behöver inte jag åka till någon bensinmack och slafsa med bensin eller diesel eller vad det nu kan vara. Utan bilen har stått och laddat under natten till ett vettigt pris. Och även om elpriset är dyrt nu så är det fortfarande billigare än att åka bensin och diesel för det mesta. Åtminstone för mig. Så nu kan jag göra mina ärenden och sen när jag kommer hem igen och har fått lite mindre batteri kan jag bara plugga in bilen igen. Och det är så här världen ser ut för de flesta elbilsägare som har möjlighet att ladda bilen hemma. Det behöver inte vara så komplicerat. Jag ser ofta som kommentarer i mina videos om att det är för svårt att ha elbil just nu. Och, ja, i vissa fall kanske det är det. Om man ska ut på långresor hela tiden som jag ofta gör. Men då gör jag det i form av videos. Hade jag inte spelat in så hade jag inte gjort det. Utan då hade jag bara kört på mitt normala liv och pluggat in bilen när jag kommer hem, pluggat in när jag kommer hem och sen ur när jag ska åka. Det behöver inte vara svårare än så. Men det är ju om man har tillgång till laddbox. Så bor man i villa eller har möjlighet att sätta upp en laddbox, möjlighet att påverka sin BRF eller sin samfällighet, så laddbox är det absolut bästa sättet att ladda sin elbil. Det finns ingen tvekan om saken. Livet blir bra mycket enklare. Imorgon ska jag flytta. Och efter det kommer inte jag ha laddbox på säkert 9-12 månader. Så att det kommer bli en hel del om det också. Och innan den här videon är slut så kommer jag ha berättat om den erfarenheten också. För jag kommer klippa fram i 1, 2, 3 veckor. Får vi se hur lång tid det blir. För att berätta om den erfarenheten. En annan rolig grej med elbil som jag märkte precis här nu också är att min bil har uppdaterats under natten till en ny mjukvara. Och det har blivit lite förändringar i det. Så det är ju jättekul att man kan få uppdateringar över internet också. Jag älskar att vi är i 2022. Nu har jag kommit hem här så att det är bara att backa upp på parkeringsplatsen och parkera. Så ska jag koppla in kabeln. Där, då lyser lampan och jag är återigen på laddning. Jag kom hit med 68%. Imorgon kommer jag vakna med 80% igen. God morgon, god morgon. Måndag.
Det är dags att åka till jobbet. Klockan är 7. Jag kollade precis min laddstatus och den är närmare 30% någonting. Och det är dåligt för att jag jobbar i Stockholm. Tar ungefär 20% för att åka till jobbet. Och då har jag ett problem, för då kommer inte jag hela vägen hem sen om jag ligger under 40. 34% i batteriet, det kommer inte jag hela vägen. Jag kommer till jobbet, men jag kommer inte hela vägen hem. Jag såg också en annan kul grej. Exakt 1000 mil just nu. Hur ofta händer det när man står still? Det var ju lite coolt faktiskt. Jag har haft bilen i 3 månader. Så att det här, den här bilen kommer bli en dyr historia. Leasingen är på 2000 mil om året. Och varje övermil är 17 kronor. Men det är en helt annan historia. Det som jag räddar mig är ju att det finns en stolpe på jobbet. Jag hoppas att den är ledig. Vi får helt enkelt se när vi åker dit. Eller när jag kommer dit. Nu har jag 14% i batteriet här och jag är på väg ner i garaget där det finns 2 laddare som ingår i parkeringsavgiften. Tyvärr så är de ofta upptagna, så att jag hoppas att jag kommer tillräckligt tidigt. Det gör jag. Det står en XC60 där, men jag kan ställa mig bredvid och få ladda. Fantastiskt. Då kommer jag hem även idag. Problemet med den här laddboxen, det är att på ena sidan så finns ett vanligt uttag, typ 2-uttag. Och på den här sidan som jag får ställa mig på nu, så är det uttag för vanligt choco. Så det går inte så snabbt. Men står man en hel dag här så är det definitivt tillräckligt. Då så, en arbetsdag har tagit slut och jag har stått och laddat hela dagen här. Klockan är just nu 17.20. Så närmare 9 timmar med chokouttaget här och 42% i batteriet. Det är inte illa. Då kommer jag faktiskt både hem och tillbaka till jobbet. Men sen är det väldigt tomt. Då är frågan om jag ska chansa på att den här är ledig imorgon också, eller om jag ska åka och ladda. Jag tror faktiskt att jag chansar för att spänna till det lite. Så slipper jag göra det idag, för att jag är trött och hungrig. Måndag som sagt. Har man ingen laddbox hemma så är det ju det här man får hålla på med. Jaga de publika laddstolpar som finns. Ladda där man kan. Och se hur mycket man faktiskt behöver till nästa gång. Och nu pendlar jag för sig 15 mil om dagen och de flesta gör ju ändå inte det. Och då kan man ju klara sig lite längre på en och samma tank än vad jag gör till exempel. Men det är ju fortfarande samma teori. Man får ladda när man kan och räkna ut hur mycket man behöver. Och någon gång ibland får man räkna med att stå en halvtimme på en laddstation och lite oväntat sådär. Bara för att man inte hade laddat tillräckligt. Fast problemet med att man lever med så små marginaler är att så fort man ska göra någonting annat så tar man om de marginalerna, och därför så står jag nu här vid Ionity där vi bilägare åkte precis iväg med sin Honda Ioniq 5. Det var ju synd att jag inte fick prata med dem. Det hade varit roligt. Nåväl, man får göra det kanske någon annan gång. Nu står jag som sagt. Jag kom hit med 16%. Och det är ju inte tillräckligt för att ta mig till jobbet imorgon. Så att 18.36. Jag har inte kommit hem för att äta än. Så man börjar bli lite småhungrig. Och så ska jag stå här och rulla tummarna i alla fall en kvart, 20 minuter. Så att jag kan i alla fall komma till jobbet imorgon. Jag ska ärligt säga att skulle jag vara i situationen där jag funderar på att köpa elbil. Och jag inte har möjlighet att ladda hemma. Och jag kör 15 mil om dagen. Då hade inte jag köpt elbil. Så enkelt är det. Den situationen jag satt i när jag skaffade elbil och då jobbade jag delvis i Uppsala, vilket gjorde att jag åkte typ inga bil, inte lika mycket bil. Jag hade laddbox hemma sen, utan det är nu först på senare veckor som man har blivit fast här vid Ionity då och då. Det här är ju knappast första gången och definitivt inte sista som jag får
åka iväg till laddstationen när man kommer hem till Uppsala här vid 18:30. Jag ska ju flytta in i en nybyggd bostadsrätt och jag tycker att det är lite dåligt av regeringen att man inte tvingade nyproduktion att det skulle finnas laddstolpar, utan bara att det skulle vara förberett för laddstolpar. Så den bostadsrättsförening som jag flyttar in i kommer ha 55 parkeringsplatser där 5 är förberedda för elbox. Och den kommer ju snabbt fyllas. Så det första man behöver göra när väl de som bor där får sätta sig i styrelsen, vilket är om vid nyår ungefär, då ska man besluta om att man ska få sätta fast eller installera laddbox. Och sen så ska man ju hitta någon som gör det och ta in offerter och allting. Så att det kommer ju bli en process. Jag ser inte fram emot vintern. Den här bilen har ju inte heller någon värmepump. Så som ni hör, det är lite frustration. Det är så det blir. Hade jag jobbat i Uppsala fortfarande och liksom använt bilen så som jag använde den på den tiden, då hade det inte varit några som helst problem att använda eller att köra elbil. Även om man inte har laddbox hemma. För kör man 2, 3, 4 mil om dagen, då är det inga problem. Liksom, åka hit och ladda en gång i veckan, det klarar man. Det finns det tid för, det tror jag absolut. När man behöver göra det varannan dag, kanske var tredje dag, då är det en annan sak. Den här bilen är ju inte direkt energisnål heller. Den hade dragit 26 kWh per 100 km under vägen hem här nu. Det har också regnat lite, så det hjälper ju inte till. Och sen har jag större däck på än vad bilen kommer med. Det hjälper ju inte heller till. Men som sagt, så ser min situation ut idag. Nu ska jag stå och vänta lite till och rulla tummarna. Och sen hem och laga mat. Så får vi se när vi ses nästa gång. Hej på er. Hallå, hallå igen. Ni kan säkert gissa vart jag är. Jag står här vid Ionity i Gränby, Uppsala. Och laddar min elbil igen. Och jag ska väl ändå säga att det är enklare om man har laddbox hemma. Det är ingen tvekan om saken. Man ser ofta på Facebook att det är dyrt med elbil och hela den biten. Och många kommenterar också då att det är jättelätt bara man kan ladda hemma. Och tyvärr så är det ju så i Sverige idag att BRF, samfälligheter och markägare liksom inte behöver, antingen inte behöver installera laddbox bara för att någon vill det. Eller så är det otroligt komplicerat. Jag menar, samfälligheter och det som behöver bråka med lantmäteriet och extrema administrationskostnader. Man kan ju verkligen fundera om regeringen verkligen har tänkt igenom hela den här stora biten och varför man inte har gjort någonting. Jag tycker att det är otroligt synd att man inte har till exempel tvingat BRF att sätta upp en laddstolpe om de vill ha en laddstolpe. Och om man inte ska göra det, så ska det ligga en skyldighet på BRF att visa varför man inte ska. Men det är sådana här saker som jag hoppas verkligen att det kommer nu under 2023, för att det behövs. Ska elbilen slå, då tror jag verkligen att vi måste kunna ladda hemma. För det är där den stora vinsten med elbil är. Det är inte att man sitter via Ionity i 30 minuter tre gånger i veckan och laddar sin bil. Så ska det inte vara. Utan vi behöver fler laddstolpar i Sverige och det behövs hemma vid. Men är det ändå så att man behöver ladda publikt, så är det ju inte helt över för det. Och några tips jag vill ge är att först och främst räkna ut behovet. Hur många kilowattimmar räknar ni med att komma och göra av med på en månad? Och det kan ni enkelt räkna ut med att ta hur många mil som ni åker per månad och sen gångra med ungefär 2-2,5 kilowattimmar. De flesta bilar drar runt 2 kilowattimmar brukar man säga. Och då är det i blandad körning. Så räknar man med 2 kilowattimmar, så får man fram ett ungefärligt en behov av hur många kilowattimmar man behöver. Och därefter kan man gå ut och kolla efter abonnemang som finns för att få till det lite bättre priser. Ett abonnemang är till exempel Mer, som har 450 kilowattimmar på en månad för 499 kronor i månaden. Det gäller ju då att man har en Mer laddare i närheten av sig eller där man ofta är, så att man kan verkligen nyttja det abonnemanget.
Ett annat abonnemang som jag brukar rekommendera är Eli Charging. Kostar 129 kronor i månaden. Men man får då bra pris på bland annat Ionity är här för 3,15 kronor per kilowattimme. I nuvarande priser i alla fall. Och sen även övriga, många andra partners tror jag det är runt 3,90 per kilowattimme. Så det är också bra priser. Ett annat tips jag har är att hitta en snabbladdare som den här Ionity som jag har hittat här i Gränby, Uppsala. Och hitta en snabbladdare vid en handelsplats. Här vid Gränby till exempel så finns Citygross en bit där borta. Jag tror inte att ni ser det nu. Men sen finns även många andra butiker runt om här. Dit jag kan gå och handla medan jag står och laddar bilen. Så det har hänt att jag har stått här och laddat vid Ionity och sen har jag helt enkelt gått bort till Citygross och handlat för veckan. Nu funkar ju det bara någon gång ibland sådär. Jag behöver inte handla lika ofta som jag laddar. Men då slipper man i alla fall sitta och vänta så ofta. Man kan göra någonting vettigt under tiden medan bilen står och fyller på med elektroner. Och använd också hemsidan och appen chargefinder.com. För där kan man se massa publika laddare som finns runt om. Och kanske är det till och med så att ni har en publik laddstation där ni kan parkera bilen på nätterna i närheten där ni bor. Och på så vis också kunna ladda billigt och enkelt ändå. Så chargefinder.com finns även som app. Världens bästa app för elbilsägare. Och som en annan YouTuber brukar säga, always be charging, ABC. Är det så att ni åker till och handlar, storhandlar och det finns en laddstolpe, ja men passa på att koppla in bilen och låt bilen ladda upp lite medan ni tankar. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Om ni gjorde det så ge den en tumme upp och lämna även en kommentar om hur det är för er där hemma. Och om ni absolut inte har en laddbox heller så är det ju ännu mer intressant att höra hur det funkar för er. Tack för att ni har tittat, så hörs vi i en annan video. Hej på er!